Vill ni ha chansen att vinna en sån här? Ta från... Klart jag har, det är ju jul. På fredag har ni chansen att välja på Bingo Lotto eller oss. Vi kör en julvaka klockan 8.00. 23, givetvis. 23. Ja. Mm. Vi kommer ha priser från Ubisoft, Bandai, Xbox, Bethesda. Xbox, ja. Lurkit, Glorious. Ja, var med så får ni se. Precis, var med. Oj, var med får ni se på massa roliga grejer som händer. Kom och fira in julen med oss. Jajamän.